När jag ska svara på den här uppgiften så tänkte jag börja med att rita upp en graf. Så här, för att förklara vad det är som händer. Och sen ritar vi en rät linje. Vi kan rita den sådär. så där. Och jag vet här då så har jag x-värdet 3. Så det här är min x-axel och det där är min y-axel. Det finns flera värden på konstanterna a och b så att integralen från a till b av, f av x till x är lika med noll. Det betyder att den, den area som jag får här då ovanför x-axeln är lika stor som den area som jag får här under x-axeln. Så till exempel om jag har 3 där så kan jag tänka mig att jag har ett där. Och då har jag på samma... Nu höftar jag bara lite grann här så har jag 5 där. Då kan jag ta och rita en linje då. Från 1 till kurvan och så sen från 5 till kurvan. Och så om vi tar och färglägger de där områdena så blir den här ytan lika stor som den ytan. Och när man räknar integralen så är det areor över. Kurvan, minus areor under och då blir den här integralen lika med noll. Så det betyder att jag kan svara vilka värden som helst för A och B så länge avståndet mellan de här är lika stora, alltså från nollstället. Så till exempel här så tar jag 1 som A som min undre gräns och då får jag 5 som min övre gräns. Hade jag till exempel velat så hade jag kunnat ta här Minus 1. För då är avståndet mellan minus 1 och 3 det är 4. Då ska jag lägga på 4 här också. 3 plus 4 blir 7. Det hade varit 7 någonstans. Så eh, minus 1. Minus 1 och 7 hade också fungerat. Eller jag hade bara kunnat ta ett steg ditåt och ett steg ditåt. Så 2 och 4. det hade också fungerat väldigt bra. Så, så här kan man alltså tänka när man ska lösa liknande uppgifter.